vilka blir svenska mästare? Helsingborg eller AIK? Vilket lag åker ur? Djurgården eller Hammarby? Och vilka lag får kvala? Hej och välkomna till fotbollskvällens special. Vi täcker alla matcher i den sista omgången av serien och börjar naturligtvis med guldstriden. Helsingborg seger mot IFK Göteborg här på Ullevi ger skånskt guld. Men AIK möter Örebro borta på Öjravallen. Det är laddat med dramatik, koncentration, dags att börja. Ja, guldläge igen alltså för Helsingborgs idrottsförening. Och det är återbesök på Ullevi, den arena där Helsingborg för ett år sedan inte lyckades vinna SM-guld. Andreas Jakobsson för Helsingborg i matchinledningen. Och Rade Pritcha är en av tre spelare, tre toppforwards för Helsingborg. Pritcha försöker finta Steinar Pedersen, lyckas inte, inväntar istället skott från Stig Johansen. Och det är ett mycket bra skott av norrmannen Stig Johansen. Bengt Andersson, Göteborgs målvakt. Men frånsett det här skottet för Helsingborg så är det Göteborg som börjar matchen bäst. Manuel Tette till Sebastian Henriksson som visar bollvinnaregenskaper två gånger om och skjuter själv. Det är Göteborg, hemmalaget alltså i matchinledningen och framförallt fina anfall på vänsterkanten. Per Karlsson inväntar vänsterbacken Stefan Landberg och Tette får en jättechans att ge Göteborg ledningen. Så här långt Göteborg alltså. Lite oroligt för Åge Hareide. På mycket välfylld läktarplats på Eiravallen i Örebro fanns också avstängd Nebojsa Novakovic. På AIKs bänk, Pontus Kåmark, inte helt fri från sina hälseendeproblem, men beredd att hoppa in. På topp hos de regerande mästarna, Christer Mattiasson och Andreas Andersson. Bara minuten spelad är av Sven Dala Dahlqvists sista allsvenska match som tränare för Örebro. Ett för dagen kvalpressat och skadedrabbat lag som var nära att komma i underläge direkt alltså. Och riskerade detsamma igen när Andreas Andersson fick chansen på nytt. Och tog den. 1-0 till AIK. Anderssons andra allsvenska mål för AIK som efter 11 spelade minuter är i guldläge. ÖSK lite tagna av baklängesmålet, men Johan Wallinder är vaken och på hugget när Mikael Brundin för ovanlighetens skull håller på att ställa till det. Brundin som sen tvingades kliva av på grund av ryggont ersattes av Kåmark. Mer och mer AIK. Andreas Andersson låg bakom det. Som nästan blev till utökad ledning. Tillbaka på sin gamla hemmaarena var Daniel Tjärnström, Anders Karlsson i Örebro-målet. Ett inspirerat AIK och stolpen ifrån en fullträff för Mattiasson. 1-0 står sig halvleken ut. Frågan var om AIK fortfarande var i mästarposition. AIKs 1-0-mål på Eiravallen var historia i några minuter när vi såg Göteborg nästan ta ledningen i början av den första halvleken. 17 minuter in, mild kom och Landbergs framspelning. Stefan Landberg väldigt aktiv i den första halvleken. Göteborg dominerade alltså på Ullevi. Och Jonas Lundén till högerkanten idag spelade fram skott, Patrik Långås Andersson. Helsingborg fick så småningom igång sitt anfallsspel, men det dröjde ganska länge. Inlägg från Aril Stavrum nickas ner. Och Stig Johansen skjuter på nytt. Bra skott i matchinledningen, bra skott nu igen. Stig Johansen alltså, en av tre mittfältspelare för Helsingborg. 33 minuter in i den första halvleken. Helsingborg söker frenetiskt ett ledningsmål. Stavrum till Mattias Jonsson som tar sig förbi och gör mål. Men det är blåst för offside, målet underkänns. Och det är offside, men inte på Jonsson utan på Magnus Paul längst bort i straffområdet. Målet underkänt alltså. 6 minuter kvar till halvtid. Helsingborg på besök igen i Göteborgs straffområde. Rade Pritcha, Ulrik Jansson, bredsides skott. Men inget Helsingborgs mål, inget mål alls i den första halvleken på Ullevi. Lasse Backerud får besked om att han ska spela den andra halvleken. Vi blir bättre och bättre utöver i halvleken. Men vi får fortfarande inte skapa något sån rejält spel och tryck mot IFK. De är duktiga och vi är inte fullt så duktiga som vi borde vara.
Jag förstår att du tänker byta direkt. Ja, vi gör nog det. Vi måste hålla bollen bättre uppe än det klara ögonblicket. Så Mattias Jonsson blir köpt på topp och vi får Lars Bakrud in i mittfältet. Du byter ut Powell alltså? Ja. Paredes Helsingborg på silverplats efter en mållös första halvlek på Ullevi. Johan skriker hela tiden, fokusera, tappa inte koncentrationen. Nej, det är viktigt naturligtvis att hålla koncentrationen i och med att det räcker att de gör rätt så har vi inget guld längre. Hittar du på anslagsplanen någonting? Jag har faktiskt sneglat dit några gånger jag har gjort. AIK sätter målmedveten fart direkt och Christer Mattiasson, han fortsätter att pricka stolpen. Men örebroarna börjar ta bättre initiativ. Wallinder, stark där. Klackräddning till hörna, David Ljung. Och Örebro behåller greppet en stund. Inhoppar Asbjörn Helgeland. Framme där. Baxters AIK lyfter upp spelet igen. Mattiasson igen. Mot Karlsson. Allt jämt 1-0, drygt 20 minuter spelade av andra halvlek på Eiravalla. Första halvleken på Ullevi alltså mållös. Helsingborg på silverplats och Göteborg i anfall. Jonas Lundén till höger på mittfältet. Försökte passa, kunde inte göra det. Skjuter istället och det är ett mycket bra skott. Strax över Sven Anderssons Helsingborgs mål. Jonas Lundén alltså. Göteborg inleder också den andra halvleken bra. Men Helsingborgs anfallsspel blir bättre och bättre. Ulrik Jansson kan också skjuta. Ett exempel här. Helsingborg på nytt. Kanske lite stressat i vissa avgörande moment. Felpass här utav Andreas Jakobsson. Och Lundén får avancera. Skott igen. Jonas Lundén. Tendensen att Helsingborg börjar stressa sig självt avtar lite grann. Erik Wahlstedt byts in. Men innan han får röra bollen tar Ulrik Jansson hand om den och skjuter. Bengt Andersson klarar skottet men inte returen. 67 minuter in i den första halvleken. Aril Stavrum. Hans 11:e allsvenska mål. 1-0 för Helsingborg. Helsingborg i ledning och Helsingborg i serieledning. Aril Stavrum alltså. 10 000 Helsingborg-fans, 15 000 åskådare på Ullevi och kvitteringschans för Håkan Mild. Bara 4 minuter efter Helsingborgs ledningsmål. Patrik Andersson fasthållen, Mild i närkontakt med Sven Andersson, Helsingborgs målvakt. Helsingborg igen och Mattias Jonsson. Nu forward på Paulus plats och en härlig nick i stolpen. Helsingborg börjar kontrollera skeendet mer och mer. Men det är lite oroligt på slutet. Åge Hareide är uppe och viftar. Och när det är drygt en minut kvar så är det kvitteringschans för Stefan Berlin. Men Roland Nilsson spelar bollen till hörna. 1-0 till Helsingborg. Stå sig. Helsingborg vinner på Ullevi. 1-0. SM-guldet så att säga retroaktivt för Åge Hareides Helsingborg. Göteborg. Jag har inte länge för det här. Ja, vi har press ganska länge nu och nu har vi klarat av det i alla fall. Det känns både glädje och lättnad. Jag vet ett par gånger innan, men det är första gången med Helsingborg så det är något speciellt. Det är din moderklubb. Ja, det är det och det känns extra skönt att få SM-vinnare här uppe i Göteborg. Helsingborgs IF vinner det sista SM-guldet det här seklet. Det är ganska logiskt. Det var 5:e segern i rad mot Göteborg som drog på sig den 4:e förlusten. Helsingborgs IF, svenska mästare alltså. I serieledning 6 omgångar den här säsongen och framförallt nu när serien är slut. Med en dryg kvart kvar i Örebro AIK höra Kärnström. Lagkapten Christer Nordin fastställer 2-0. Säker AIK-seger mot ett Örebro som nu tvingas kvalspela. Men det räcker alltså inte till att försvara SM-titeln. Även om hoppet fanns rätt länge bland alla i klacken. Hur var reaktionen i klacken att plinget kom? Att... De trodde först att Göteborg gjorde mål. Och då började vi jubla. Men efteråt nu har sagt att det är tvärtom. Och det var besvikelse i klacken. Ja, Stuart, ni vinner men det blir silver. Ja, det blir det. Och den som vi var måna om idag. Att vi skulle vara så professionella som möjligt. Visa mental styrka och stänga ut allting annat. Och jag tycker att spelare gör en fantastisk bra match idag. Och det ska de ha en jätteallow för. Borde de känna någon glädje över silvret? Det är en medalj och vi får en plats i Europa nästa år. Och vi visar att vi har följt upp förra årets guld.
med en bra säsong och vi håller på att etablera IK som ett topplag. Ja, vi återkommer naturligtvis till Helsingborgs guldglädje lite senare i det här programmet. Thomas, varför är Helsingborg svenska mästare? Jag tycker att Helsingborg i år har lyckats kombinera det här underhållande spelet de har med effektivitet och stabilitet. Och man har gjort det trots att man tappade Marcus Lantz och Edman här och Kenneth Storvik blev skadad. Så man har fyllt de luckorna och haft en större bredd på truppen än vad jag trodde de var mäktiga. Vad krävs nu utav Helsingborgs ledning inför till exempel Champions League-kval nästa år? Ja, för det första så måste de försöka behålla de spelarna de har. Och sen så tror jag man ska krydda det med någon forward till för att få en riktigt bra. Det är stabilt bakåt men framåt tror jag man behöver lite mer tyngd. Vad har du för hälsning till AIK att skicka? Ja, AIK tycker jag har gjort en riktig satsning. Man har skaffat bra spelare för att klara av Champions League och för att också kunna stå distansen ut i Allsvenskan. Nu gjorde man det inte. Man fick tillbaka lite av den tur man hade förra året. Kanske man fick emot sig i år. Men det är väl bara att arbeta på. Helsingborgs IF tar alltså sitt första guld sedan 1941. Det finns en herre på TV-sporten som är alldeles utmärkt skickad att skildra lagets väg till det här guldet. Drömmen har levt länge bland unga och gamla fotbollsgenerationer i Helsingborg. Ett SM-guld till HIF. Senaste begav sig var krigsvåren 1941. För ett år sedan var det nära. Men då blev från Rosens pokal förvandlad till en hägring. Häcken såg till att guldet blev grus. Målvaktsveteranen Sven Andersson och hans lag fick börja om sin jakt på trofén. Den som också betyder en biljett till Champions League och de många miljonerna de erövrade AIK. Vårpremiären lovade mycket. 3-1 seger mot Göteborg och ett fullsatt Olympia i vårgrus. Men två bortaförluster var redan ett faktum när det var dags för AIK på Råsunda. Där har Helsingborg inte vunnit sin återkomsten till Allsvenskan. Mattias Jonsson såg ut som den som kunde förlösa Helsingborg från komplexen. Men det hängde kvar efter mål av Christer Nordin och nyförvärvet från Elfsborg, Christer Mattiasson. Första bortasegern kom mot nykomlingen Kalmar. Och mot ett dittills obesegrat Örgryte i elfte omgången dominerade mittfältsstjärnan Marcus Lantz som i somras inledde proffslivet i Italien. Även om det skulle bli guld framåt hösten här så blir det ingen medalj för min del då, men man gläds lika mycket i så fall ändå. Det blev en historiskt stor seger mot Malmö FF i sommarderbyt. 18 000 åskådare på utklassning. Inte sedan 40-talet hade HIF besegrat Storebro med 4 mål i Allsvenskan. Och en av målskyttarna, en ny forwardstjärna, Rade Pitcha, ett fynd från Ljungby, som i år fick sitt stora genombrott. 2 mål gjorde han i ett annat Skånederby i 5-3-matchen mot Trelleborg. Målvakten Sven Andersson har spelat alla 26 seriematcherna i år. 11 gånger har han hållit nollan. 36 år, en trygg, jämn, pålitlig målvakt utan vilken inget lag vinner guldet. En av hans avgörande räddningar gjorde han i höstreturen mot Malmö FF. En annan avgörande räddning på straff i den svåra bortamatchen mot Örebro. Utan Sven Andersson och utan den proffs- och landslagsrutinerade Roland Nilsson som gjorde 2 viktiga straffmål i slutomgångarna hade Helsingborg aldrig nått sina drömmars mål efter 58 års längtan. Den här gången behövde fotbollförbundets ordförande Lars-Åke Lagrell inte ta guldbucklan med sig tillbaka från Nya Ullevi. Mer Helsingborg ytterligare lite senare i den här sändningen som går vidare med frågan vilket lag skulle följa med Malmö FF till Superettan, Hammarby eller Djurgården? Djurgårdens IF har varit med om den här prekära situationen förr på Idrottsparken i Norrköping. Historien upprepar sig, läget var detsamma för 39 år sedan. Och under första halvlek blev stockholmarna totalt utspelade. Strax 1-0, Harry Bild har bollen och skjuter via stolpen i mål. Och så Ulf Jansson 2-0, grant vinkelskott. Så 3-0, Gösta Löfgren, matchens främste spelare.
Till slut vann Norrköping med 4-1 och blev svenska mästare. Djurgården fick lämna allsvenskan. Djurgården blev inte utspelade den här gången, men det var IFK Norrköping som skapade chanserna. Thomas Olsson. Frispark Christian Bergström till Mattias Florén. Wallerstedt, Mattias Flodström. Så en hörna, Bergström igen. Wallerstedt igen. Här kommer han nummer 19, Mattias Östberg. Nära, nära för Mattias Östberg, men 0-0. 10 000 åskådare på Söderstadion ser Hammarby ta kommandot mot Trelleborg. Hammarby utan avstängde Hans Berggren och tog Mattes Hästa och Patrik Andersson. Bra frisparksläge redan i 50 minuten. Christer Fürst. Perfekt sträckt vrist. Daniel Andersson är chanslös. Vilken start för Hammarby. Hörna efter en kvart. Mikael Andersson. Vissa besvär för Daniel Andersson. Det märktes vilka som hade något att spela för. Hammarby var inspirerad och hade tur. Mattes Hästan 2-0 via Peter Abelsson. Mattes Hästans nionde match i Hammarby-tröjan var säkerligen hans bästa. Pressat skott strax utanför. En halvtimme in i matchen kommer matchens anfall. Kennedy Bakircioglu. Patrik Andersson. Kennedy igen. 3-0. Patrik Andersson en härlig klack. Och Kennedy avslutar perfekt. Hammarby leker och Trelleborg tittar på. Ännu en kombination att minnas. Patrik Andersson, Micke Andersson och Mattes Hästan. Igen, hans fjärde mål i år, andra i matchen. 4-0 till Hammarby efter 36 minuter. Trelleborg var mycket blekt. Mikael Hansson testar en lobb. Men det står 4-0 till Hammarby i halvtid. Jag skäms. Jag ska gå in och tala om att jag skäms också. Jag hoppas på en mycket, mycket stark förbättring i andra halvlek. Vad säger du till dina killar i paus? Fortsätta att vara ödmjuka inför uppgiften, annars kommer det inte gå bra. Men det här kan ni väl inte tappa? Det kan vi visst, det har vi sett förr. 0-0 efter 45 minuter på Idrottsparken. Djurgården betydligt bättre i andra halvlek. Fredrik Dahlström med Gustafsson. Skicklig målvakt. Norrköping. Mera Djurgården. Nummer 10, Charbel Thoma. Eddie Gustafsson. Under Djurgårdens mycket goda period kontrade Norrköping Wallerstedt till inhopparen Mattias Gravem. Det är 1-0 i matchens 74:e minut. Men Djurgården fortsatte att spela bra. Här kommer Thoma igen. Men där står ju Eddie Gustafsson. Jones Kusi Asari för Djurgården. Gustafsson och domaren, han pekar på straffpunkten. Charbel Thoma. 1-1. Thomas åttonde allsvenska mål i år. Och Thoma får en chans att avgöra matchen. Det blir 1-1. Djurgården spelar i Superettan nästa år. Trots det så finns det anledning att se ljust på tillvaron. Vi har lagt en fin plattform inför framtiden i Djurgården. I och med att vi köpte så pass många duktiga, unga, lovande spelare. Som merparten av dem är kvar i föreningen nästa år. Och med dem i laget, en del förändringar, så kommer Djurgården gå en mycket ljus framtid till mötes. Andra halvlek på Söderstadion blir en lång väntan på slutsignalen. Hammarby-spelarna undrar hur det går på andra arenor. Men Kennedy Bakircioglu bjuder på flera finesser. Är det närmaste mål han kommer? Trelleborg skapade nästan inget framåt, men släppte inte heller till något mer bakåt. Mikael Andersson försöker. Och så Kennedy igen. En härlig lirare att skåda när han spelar ut. Men det blir 4-0 till Hammarby.
En stund efter slutsignalen på Söderstadion känns det som om Hammarby vunnit SM-guld. Lyckan är enorm. Ja, det känns otroligt skönt faktiskt. Mycket skönt. En härlig känsla. Jag har varit med om mycket, men det här tar nästan priset faktiskt. Det gör det? Ja, faktiskt. Vi har varit så uträknade så länge sen ändå grejer nu sista matcherna. Det är härligt alltså. Underbart. Behöver alltså inte ens kvala, så det lär nog vara party på Söder ikväll. Men varför, Thomas, åker Djurgården över? Jag tycker inte Djurgården har haft den kvalitet på spelartruppen som gör att man kan hänga kvar i Allsvenskan. Hur skulle man ha gjort då? Ja, jag tycker det kan man ju ersätta med att ha ett bra lag och man fungerar bra ihop. Och jag tycker Djurgården var på väg. Jag tycker Djurgården gjorde fel som bytte tränare. Jag tyckte man var på väg att få ett stabilare spel och kanske kunde tagit de poäng man behövde. Jag tycker det var en miss. Du tycker Micke Andersson skulle vara kvar? Ja, det tycker jag. Mm. Vad tror du om deras möjligheter att snabbt ta sig upp igen? Det är lite beroende på om man tappar spelare nu. Charbel Thoma till exempel, om han är kvar eller om man tappar. Djurgården har den... Ska han vara kvar? Ja, för Djurgårdens del så ska han ju definitivt det. Om men för sin egen utvecklings skull? Ja, det tror jag inte skadar heller om man stannar ett år. För att Superettan kan säkert ha den kvaliteten så man kan utvecklas där också. Men Djurgården har den traditionen och den bakgrunden som man kommer alltid tillbaka, det tror jag. Om det går snabbt eller inte, det får vi framtiden utvisa. Det beror på avtappningen av spelaren. Okej. Okay. Nu ger vi oss raskt vidare till matchen mellan Kalmar och Elfsborg. Kalmar såg länge ut att vara på säker allsvensk mark. Men efter det att Nanne Bergstrand bestämt sig för att träna Helsingborg nästa säsong har laget under hösten fallit i takt med Löven. 8 raka utan seger inför avslutningen mot Gula Elfsborg som insätter ett snabbt anfall. Lars-Gunnar Karlstrand och Fredrik Berglund. Hammarby har tidigt tagit ledning med 2-0 mot Trelleborg vilket placerar Kalmar på kvarplats. Håkan Lindqvist in till Lasse Johansson. Anders Boksjö klarar. Ett allt mer taggat Kalmar radar nu upp chanser. Håkan Lindqvist igen hittar Lasse Johansson. Men Boksjö klarar enkelt. Men på nästa skott är Anders Boksjö chanslös. Andreas Thomsson rammar underkanten av ribban i den 18:e minuten. Elfsborg har tur som fortfarande har 0-0. Håkan Lindqvist hjärnan bakom det mesta framåt hittar Daniel Holm. Lindqvist igen. Via fjolårets skyttekung Jens Nilsson till Andreas Thomsson. Med 0-0 i halvtid. I början av andra skapar Elfsborgarna få farligheter. Arundur Ingolfsson på vänsterkanten, in till Fredrik Berglund. 6105 åskådare får se ett mer aggressivt Elfsborg. Kjetil Pedersen med ett långt inkast. Och Joakim Alexandersson 0-1 förbi ett passivt Kalmar-försvar. Petter Vasto är på väg att få kontroll på bollen. Nu skavlar sen in Elfsborgs ledningsmål. Stor glädje bland de tillresta Elfsborgs supporterna. Desto darrigare i Kalmar. Där Nanne Bergstrand lät den bästa målskytten Johan Paulsson vila. Här har han bytts in i andra halvlek och hoppas snyggt över bollen till Jens Nilsson. Men Kalmar orkar aldrig riktigt resa sig. I slutet så är det istället Elfsborg som är närmare 2-0 mål än en Kalmar-kvittering. Anders Svensson inte Jörgen Wålemark, men är avvinkat för offside. För Kalmar väntar nu ett ovisst kval efter den 9:e raka matchen utan seger. Ja, det är väl svårt att sitta här och analysera det nu. Dagens match så är väl kännetecknande för de tre sista vi har haft. Vi har vunnit målchanserna i de alla matcherna. Vi har en stark första halvlek här idag och har chans att avgöra den. Men tyvärr har vi svårt att få dit bollen just nu. Kluna känslor för dig just nu. Kval med Kalmar, får du ta över svenska mästaren Helsingborg nästa år? Ja, det är inget jag tänker på, utan det är Kalmar FF som gäller för 100%. Något annat fungerar. Man fungerar inte så som tränare. Och så här kommer det alltså att kvalas enligt en lottning som är gjord. 3 och 6 november. Gais, Kalmar, Assyriska, Örebro. Thomas, hur kommer det sig att Kalmar och Örebro tvingas kvala? Ja, det kanske inte är så konstigt. Det är ju två lag som mitt under säsongen, det blev annonserat att tränarna ska lämna. Och det är väldigt olyckligt. Sen dess har det rasat för bägge lagen och det tror jag inte bara en slump. Ja, men varför går tränarna ut och säger det här så tidigt? Ja, tränarna måste ju också se om sitt hus och skriva avtal om deras kontrakt går ut. Men man, på något sätt måste man fixa det här för att det är inte bra för de här lagen som tappar. Man tappar lite i pondus tror jag. Men hur, Thomas? Hur ska man? Ja, skulle jag klara av att lista ut det vore bra. Men man kanske skulle ha en övergångstid för tränare också, jag vet inte.
Okej. Halmstad mot Örgryte nu, en match som nog mest var intressant för skytteligans skull. Marcus Allbäck i ÖIS toppar skytteligan med 15 fullträffar. Två mål efter Halmstads Henrik Bertilsson. En av dem blir allsvensk skyttekung. Halmstad börjar pikt. Peter Lennartsson fri, men Fredrik Roth i ÖIS mål alert. ÖIS bästa chans kommer efter drygt 20 minuter. Brynjar Gunnarsson får två chanser, men Halmstads målvakt Håkan Svensson är säker. Inget av lagen var speciellt vassa vid avsluten, därför 0-0 i halvtid. Bertilsson får chans att knappa in i skytteligan. Men Roth står i vägen igen. Och framåt försöker Allan Kohn sig på skott. ÖIS närmar sig ett ledningsmål. Men Allbäck överlistar inte Håkan Svensson. 4200 på Örjans vall fick inte se något mål idag. Halmstad Örgryte slutar 0-0 och Marcus Allbäck ÖIS allsvensk skyttekung tack vare 15 mål. Vi går direkt in i andra halvlek i mötet mellan redan nedflyttningsklara Malmö FF och Västra Frölunda som anfaller. Inlägg Mikael Björkqvist till Ville Viljanen som sätter 1-0 och matchen har tänt till. Bara minuten senare visar matchens behållning upp sig. Malmös 18-åring Zlatan Ibrahimovic har varit på planen i 2 minuter när han gör 1-1. Hans första allsvenska mål. Mera Ibrahimovic. Men det här tilltaget, en filmning som renderar honom en varning. Helt rätt av domaren Christer Fällström. Zlatan Ibrahimovic, en frisk fläkt som kanske kan få Malmöpubliken att hoppas på ett ungt och fräscht Malmö FF i Superettan nästa år. Matchen avgörs 15 minuter från slutet av 20-årige mittbacken Olof Persson. Frisparken från 21-årige högerbacken Marcus Vapi. Kanske finns det hopp för framtiden i Malmö FF i alla fall. 2-1 mot Frölunda. Så där ja, den allsvenska tabellen 1999. Helsingborg, svenska mästare, 2 AIK, 3 Halmstad och till kval alltså Kalmar och Örebro, Malmö och Djurgården ur allsvenskan till Superettan ska de. Lite mer statistik och intressanta siffror, Thomas, publiken. Ja, publiken har ökat och förhoppningsvis så kan vi fortsätta med det nästa år också. Det finns ju förutsättningar för det nu när Hammarby hängde kvar i alla fall. Det är viktigt för publiksiffrorna om inte annat. Målsnittet, där har inte hänt speciellt mycket. Nej, men jag tycker ändå att fotbollen har varit lite mer öppen och så i år, även om målsnittet inte är högre. Så tittar vi på varningarna som minskar något i år. Ja, varningarna minskar lite och även utvisningarna har minskat lite och det har varit ganska rent spel överlag tycker jag. Mm, skytteliga har vi också. Marcus Allbäck 15 mål, Henrik Bertilsson 13, Liljenberg och Stavrum båda 11 mål. De flesta kommer jag ihåg, det gör allt. Om du har ett mål här, var går den typiska Allbäck-bollen in någonstans? Jag snubblar så vi in någonstans här. Inte så långt ifrån mål. Det gör vi. Ja, det är inga briskott från 40 meter direkt. Men du skjuter ju mycket. Du skjuter faktiskt mest enligt statistiken i hela Allsvenskan. Jag missar mest också faktiskt. Måste man idag ha lite tjuvtryck för sig? Ja, lite grann kanske. Kan inte avslöja här. Om du måste plocka ut ett mål som är ditt vackraste den här säsongen, vilket blir det då? Jag har inte gjort så jättemånga vackra mål, men ett som jag var nöjd med, det var när vi mötte Elfsborg borta.
första målet där när kom en lång boll till Johan Elmander som nickar ner i djupet och jag slänger mig fram lite på en vänster halvvolley och trycker in den. Det kändes bra. Jaha, ja, vi hade ju en liten tävling om för er där ni skulle gissa på vem som skulle bli skyttekung och en av många som gissade på just Marcus Albeck var Gabriel Oredsson från Uppsala. Han är en glad vinnare idag utav en mobiltelefon. Thomas, vad tycker du om kvaliteten på årets allsvenska? Ja, om jag säger så här att jag tycker den har varit mer spännande och underhållande än att den har varit bra. Vad menar du med det? Jag tycker att de där riktiga, riktiga topplaget som kan vara med ut och kriga i Europa också, det har saknats. Tycker att lagen har blivit lite sämre taktiskt, men tack vare mycket individuellt skickliga spelare så har det blivit mycket underhållande. Varför har det blivit sämre taktiskt då? Jag tror det beror på att spelaromsättningen är så stor nu så inget lag har tid att träna in någon taktik utan man byter spelare för ofta helt enkelt. Och det har ju varit Sveriges adelsmärke ute i Europa också att vi som lag är bättre än motståndarna även om individuellt sett de är bättre än oss. Så vi håller på att tappa det nu. Vad har du för bilden för nästa säsong av Allsvenskan? Hur ser den ut? Jag tror det kommer att fortsätta. Jag tror det kommer att vara en stor spelaromsättning men att det kommer att bli väldigt underhållande och spännande allsvenska även nästa år. Du har fått vara förbundskapten också för Allsvenskan, det var kul, eller hur? Ja, det var skoj. Du har tagit ut årets lag. Vad har du för kriterier i det där gänget? Ja, jag har ju de kriterierna att det behöver inte fungera rent taktiskt, utan jag har tagit de 11 jag tycker har varit mest utmärkande under året. Vi tittar på Thomas årets lag. Mattias Asper AIK har varit helt outstanding på sin position hela året. Han har med sin stabilitet sett till att AIK var med hela vägen in på målsnöret samt tog sig till Champions League. Årets målvakt, helt klart. Ronald Nilsson, HIF, ett superproffs ut i fingerspetsarna. Tack vare hans rutin och erfarenhet så stod HIF distansen ut i år till skillnad från förra året. Andreas Jakobsson, Helsingborg. Han är den sammanhållande länken i HIFs starka försvar. Han gör nästan aldrig en dålig match och har en otroligt hög extranivå. Att han inte med landslaget stavas Patrik Andersson och Joakim Björklund. Mikael Svensson, Halmstad. Fullföljer Halmstads tradition med tuffa, starka mittbackar med ett stort hjärta. Också en stor tillgång i offensiven vid alla fasta situationer. Thomas Gustafsson, AIK. En modern back som gått framåt oerhört i år. Belönats med en landslagsplats, vilket han säkert kommer få många gånger i framtiden också. Stark både bakåt och framåt. Årets försvarare. Mattias Jonsson, Helsingborg, har i år mest fått till på mittfältet där han gjort stor succé. Han är inte bara en vass avslutare utan också en passningsspelare av rang. 9 målgivande pass han gjort i år. Christer Nordin, AIK. Han är navet som hela AIK-hjulet snurrar omkring och kommer att vara en stor förlust när och om han försvinner. Större än när Johan Mjällby försvann till Skottland. Daniel Tjernström, AIK, har gjort ett jättejobb i det tysta. Är egentligen en bättre innermittfältare än yttermittfältare men har även gjort det på ett förtjänstfullt sätt. En av AIKs få mittfältare som också vågar stöta framåt. Christian Bergström i IFK Norrköping får personifiera den framåtanda som Norrköping har haft hela hösten. En av de få naturliga yttermittfältare vi har. Neboša Novaković, AIK. Här är egentligen kommentarer överflödiga. Han sköt AIK till Champions League och var under våren hela AIKs anfall ensam. Har i år orkat stå distansen ut också. Marcus Albeck, Örgryte, skyttekungen och den mest kompletta anfallare vi har i Sverige idag. Ett under att han kan stå utanför landslagstruppen. Jaha, på fotbollsskalan den 8 november så presenteras som vanligt folkets lirare och det är som vanligt du som är med och bestämmer om detta och då är det bara att ringa in och rösta på de här följande 4 kandidaterna. Kandidat nummer 1, Mattias Asper, AIK. Ring på nummer 0718 123 01. Kandidat nummer 2, Marcus Albeck, Örgryte. 0718 123 02. Kandidat nummer 3, Neboša Novaković, AIK. 0718 123 03. Och kandidat nummer 4, Roland Nilsson, Helsingborg. 0718 123 04. Samtalet kostar 60 öre.
Det rådde närmast total enighet om vem som har gjort höstens vackraste mål. 90% röstade på det här. Slumpskott, frågetecken. Ja, vi beslöt att testa Anders. Till hjälp hade vi en av Ryavallens vaktmästare, Morgan. Första försöket. Räcker det så? Är det bra, va? Ja, det behövdes det bara ett försök. Vi ger oss, försök. Anders. Jag tycker det räcker. Bra pass, Morgan. Vi byter dig mot Hattie på lördag. Det här var nästan snyggare än det du gjorde. Ja, det var ju det. Det här var ju klockrena. Jag tog stolpen lite. Fast det var andra hörnet. Ja, jag tänkte att jag ville prova något nytt idag. Så att jag tänkte att jag tar andra sidan istället. Ja, det är underbart ibland. Helsingborgs SM-guld kommer ju förstås att skildras på många olika vis. Det här är ett. En och en halv timme före avspark kommer helsingborgarna till Ullevi som den senaste veckan målas upp som skräckarenan för allt helsingborgskt. Och inte var det med någon självklarhet de klev in på Ullevi-gräset. Andreas Jakobsson har onda minnen. Och det såg ut att bli ett varmt mottagande, men den blåvita klacken var bara bråkdelen av alla tillresta från Helsingborg. Ja, hur hanterar man en sån här situation? Det måste bli seger. Men kan man begära det mot IFK Göteborg borta? Nej, det bästa man kan göra är att hoppas att det egna laget når upp till någorlunda normal nivå. Då kan det bli vinst, men det kan lika gärna bli oavgjort eller förlust. Men nu måste det bli vinst, för AIK leder i Örebro. Hur ser det ut, tycker du? Det blir ju bra till slut. Det tror du? Ja. AIK leder? Ja, men det repas här nu. Och blåvitt pressar? Ja, det tycker jag inte. Det börjar vända nu bilden. Ja, bollen hamnar i Göteborgsmålet. Men det var offside såklart. För det blir en sån där djävulsk eftermiddag igen. Tiden går. Göteborg är precis lika bra som Helsingborg. Slumpen kan avgöra. Jogge Hareide försöker påverka slumpen genom att sätta in Erik Wahlstedt. Och Wahlstedt har inte varit inne länge. Men det är Aron Stavrum som gör målet. Kanske vilar ändå ingen förbannelse över det här laget och den här arenan. Och Mattias Jonssons nick går i stolpen. Men turen är inte utrotad. Tricia och Powell är utbytta. Och Stavrum, målskytten, går ut och är nervösast av alla. Det är otroligt speciellt att spela och bli satt ut och se på de sista minuterna. Då är man, alltså när man är på plan så har man liksom lite koll på vad som händer. När man sitter där ute så... Ja, det är mycket tyngre faktiskt. Men väntan blir inte olidlig. Efter 58 år är Helsingborg svenska mästare i fotboll igen. Men det var en norrman som avgjorde. Ja, det är väl lite tillfälligt egentligen. Men alltså, det var otroligt fint att få det målet i alla fall. Det hade varit en liten nedtur att resta hem till Helsingborg med 0-0 och AIK säger faktiskt. Och gjort det andra året på rad. Det hade varit tufft. Grattis, Åge Hareide. Tack så mycket. Hur karaktäriserar du den här matchen? Dramatiskt spännande. Vi fick såg islet av Häckenmatchen i fjol i oss i första halvlek. Vi var inte alls aggressiva. Det såg ut som vi var lite paralyserade inledningsvis. Så kom vi sakta men säkert segern in i matchen. Och i andra halvlek så efter vi fick gjort det målet då, som var så viktigt för oss då, så packade vi bara igen och bestämde oss för att stänga dörren och ta med oss 1-0 hem till Helsingborg. Vad var din känsla efter matchen? Alltså de sista 10 minuterna så ser du, ja, vi vet inte var du är. Och efterpå när du hör ett flöjtsignal så är det en enorm befrielse och alla i Helsingborg kan sänka axlarna och fejra gula. Du har ett långt fotbollsliv. Hur graderar du det här i ditt långa fotbollsliv? Ja, det är det största jag varit med på. Jag har vunnit cupmästerskap i Norge. Jaha, helsingborgarna fick alltså vänta på SM-guldet. Det dröjde många år. Senast var det 1941, men i år så fick de det igen.
Och det är naturligtvis stort jubel, stor fest på gång i Helsingborg en sån här kväll där då tränaren är norrman och heter Åge Hareide. Grattis Åge Hareide. Tack så mycket. Hur karaktäriserar du den här matchen? Det är dramatiskt spännande. Vi fick såg islet av Häckenmatchen i fjol i oss i första halvlek. Vi är inte alls aggressiva. Det såg ut som vi var lite paralyserade inledningsvis. Så kom vi sakta men säkert sigen in i matchen. Och i andra halvlek så efter vi fick gjort det målet som var så viktigt för oss då, så packade vi bara igen och bestämde oss för att stänga dörren och ta med oss 1-0 hem till Helsingborg. Vad var din känsla efter matchen? Alltså de sista 10 minuterna så ser du, ja du vet inte var du är. Och efterpå när du hör ett flöjtsignal så är det en enorm befrielse och alla i Helsingborg kan sänka axlarna och fejra gula. Du har ett långt fotbollsliv. Hur graderar du det här i ditt långa fotbollsliv? Ja, det är det största jag varit med på. Jag vinner cupmästerskap i Norge och jag vinner cupmästerskap i Sverige. Och förlorade i Norge ett mästerskap som sista kamp som spelar. Och det går nog ändå lite topps i Sverige och har fått två fantastiskt fina år i Sverige och lärt mycket. Och otroligt många fina människor och en tid som kommer att ha alltid bevarat i minnet mitt. Hur är det att lämna en sån här klubb? Ja, det kan du säga. Nej, man ska lämna mig på topp. Mm. Vad är det som grundlägger SM-guldet, Åge? Ja, det är att vi jobbar med utifrån våra principer. Jag kom dit. Vi har tränat hårt. Vi har satt spelare som utvecklar sig som vuxit in i de forskjelliga roller. Och så kommer ju rollen själv igen då, en vinnare. Och det, när han kom hem så var det med att lyfta Helsingborg i en ytterligare dimension. För han är en vinnare och han är en karaktär och person som jag har aldrig varit ut från maken. Och var kan helsingborgarna hylla er någonstans? Jag vet ju att det är tradition och den sista när de gick upp i Allsvenskan. När det kom till krutpunkten så vi ses där. Tack så. Tack så bra. Någon till att tillägga, Thomas? Jag kan väl bara konstatera att i tv-världen, precis som i fotboll, så kan allt hända. Allting kan hända, det är helt klart. Och det som hände idag var alltså att Helsingborg blev svenska mästare. 1999, Arild Stavrum gjorde målet mot IFK Göteborg som gav Helsingborg guldet. Grattis säger vi på fotbollskväll till Helsingborg. Tack.